Hej tjejer. Hej. Hej Gizmo. Hej. Är du med idag? Det är faktiskt så att vi har gjort ett Gizmo-special. Ett helt program som bara handlar om Gizmo. Som heter Sötaste på YouTube. Sötaste hamsen på YouTube, ja. Nej, inte hamsen. Vi kommer få följa med Gizmo när han äter, när han leker i hagen. Jag vill det, jag är inte i buren. Mm. Han är så söt när han äter, eller hur? Ja. Kan du berätta vad han äter till frukost? Nu ska vi se. Han brukar få... du ser här. Nu ska han få... Oj! Han brukar ju få färska grönsaker. Som typ gurka, sallad, paprika, broccoli. Ja. Och sen typ ris och pasta. Ja, det tycker han är jättegott. Och potatis. Kokt potatis är en favorit. Ja, det är en favorit. Och broccoli och också. Och ägg. Ägg tycker han också är jättegott, ja. Det gör vi, Gizmo. Du får vara med här nu, detta är ditt program. Exakt. Det är många som har velat se mer av Gizmo i våra program. Så här kommer då ett jättelångt avsnitt med bara Gizmo. Ja, ja, det kan vara bra för dem som ska köpa sitt första husdjur. Ja, se lite hur vi gör. Och vi lär oss hela tiden hur vi ska göra och ändra buren och sånt där. Vi gör det på det bästa sättet. Det var jättesvårt att ta upp honom nu. Ja. Vill du ha den? Gizmo. Vill du ha din nöt? Eller vad är det, mandel? Mandel, ja. Jag håller den. Han vill den. Ja, ska vi spola i fan, ska vi köra igång det här programmet då? Ja, det gör vi. Och glöm inte att prenumerera på vår kanal för att se fler filmer om Gizmo och tummen upp. Och vi finns på Instagram och vi finns på TikTok. Och där heter vi också familjen Hilmer. Ja. Ska du panga? Vi tänkte ge Gizmo en ryggbiff för att hamstrar älskar kött. Så vi har kokat en bit ryggbiff. När man ska göra detta ska man tänka på att hamstrar ska inte ha kryddad mat. Den ska inte vara stekt eller rökt. Den ska helst vara kokad utan kryddor. Ska vi se vad som händer. Detta är första gången vi ger honom en sånt här kött. Så vi ser vad som händer. Först ska vi försöka väcka honom. Vi tar lite lugnt. Gizmo. Gizmo. Hafsa lite där fram. Hej Gizmo. Vi har en liten ryggbiff till dig. Är vi taskiga som väcker den så här mitt i natten för dig? Ja. Vi tänkte bara prova om du... Om du vill ha en sån här. Nu säger inte jag någonting då, va? Håll fast den lite. Håll fast den lite. Jag håller. Oj, det där kanske verkar gott. Oj, han hugger tag i den. Ta den då. Kött. Ta den då. En ryggbiff. Ta den då, Gizmo. Lägg den i skålen så ser vi. Han tog den. Han hamstrade den. Han hamstrade den, va? Eller bara svalde du den? Nej, han hamstrade den. Hamstrade den, Gizmo? Det blir gott att smaka på kött. Va? Ja, du har den i kinden där, det ser jag. Mm. Ja, vi får hoppas att det smakar då. Så här en söndags eftermiddag. Hoppas du tycker det är gott. Ja.
Nästa gång vi städar buren får vi se om du äter den. Ja. Smaklig måltid, Gizmo. Hör av dig och säg om du tyckte det var gott eller inte. Ja, det får du faktiskt göra. Hej Vilda. Hej. Vad ska vi göra? Vi ska städa Gizmos bur. Vi ska städa Gizmos bur och fixa lite nya äventyr i buren för Gizmo. Så han ska få gräva lite. Ja. Vi har ju hampaströ för att jag är allergisk, men det går inte så jättebra att gräva i det för det trillar ner hela tiden. Så var vi i djuraffären och så rekommenderar de det här. Eco bedding som man ska blanda ut med Carefresh. Och då blir det lite som att han skulle kunna gräva gångar, så vi ska prova det. Ja. Så vi får väl typ ta ut. Först får vi ta ut allting och fixa. Och väcka honom, stackars liten. Men vi behöver inte väcka honom nu. Mitt i natten. Gizmo, upp och hoppa. Ska jobba. Kommer man där? Nej, där var han inte. Nej. Ja, vi vet att han gömmer sig här inne. Ja. Den här stora gången där. Det är väldigt svårt att rengöra den för att... Alltså det är... Ja, det är lite svårt. Men han gillar de här korkigångarna som jag har köpt och byggt i honom. Sen har vi köpt lite annat. Vi har köpt nya godisar. Smackers Snacks. Och sen så köpte vi lite nya sådana här som vi ska bygga lite till honom. Se vad vi kan hitta. Oj, det är den förra pinnen han fick. Så den har han gnagat. Ja. Och ätit på. Är du vaken, Gizmo? Är du vaken? Där är du. Vad håller vi på med? Va? Jag kan ta det här stativet när jag filmar. God morgon, Gizmo. Väcker vi dig mitt i natten? Va? Är han här inne? Han är här. Nu ska vi göra fint till dig. Det här blir väl kul. Han tänker, vad gör ni? Förstör ni mitt hem? Jag heter Bessa. Han har precis varit ute så... Han har precis varit ute och lekt lite. Oh my god, kolla vad han har gjort. Kolla, han har gnagt i sönder hela den här barken. Oh my god. Vad gör du? Jag är för att hålla tänderna i schack. Så Gizmo, får du gå upp och leka lite så vi får göra i ordning i din bur. Hej. Så. Ta det Gizmo. Så. Ni busar lite. Vi har köpt en liten leksak till Gizmo. Det är mat i den. Och det är en sån här utmaning. Så i de här grejerna så har vi gömt lite ost, lite nötter. Vänta, vi kan kolla vad det finns. Alla gröna kan det vara. Så okay. grön. Alla gröna finns det någonting i. Men det var någonting i den. Klarar du att öppna den? Jag tror du är ganska trög. Eller? Är du smart? Oj, det gjorde du snabbt. Han öppnade. Det var ingen utmaning. Jag tror du skulle ha svårt med det.
Så, nu tar vi och börjar ta upp Carefresh. Så vi kan fluffa upp det. Så vi kan blanda det med det andra ströet. Vi har aldrig gjort detta förr. Detta är ett nytt strö. Så vi får se om vi lyckas. Ja, och så tar vi det här. Det här känns typ... Jag vet inte alls vad det är, alltså, faktiskt. Tänk om du är allergisk med detta då? Ja. Då får du vara allergisk. Typ. Oj, oj, oj. Du tar ju allting. Nej, jag vet inte. Vi tar hälften. Ja. Oj. Får du gräva, Gizmo, så du tiger. Jag tror vi tog för lite Carefresh faktiskt. Vi får se vad det är. Vi bara häller i mig. Så detta är ju då ett försök att göra det lite mer grävvänligt för Gizmo så han kan gräva sina gångar. Men vi har ju mycket sådana här barkrör och barktunnlar och sånt där som han gillar att gömma sig. Men detta har vi fått lite tips på i affären och på YouTube. Ni följare som har rekommenderat. Så vi tänkte vi... Rekommenderat. Rekommenderat. Kommenterat och rekommenderat. Så vi tänkte kolla detta. Vi vill göra det bästa för vår hamster. Och man är aldrig fullärd. Man ska nog packa det. Så han kan gräva det sen. Men jag tror det... Ska vi ha lite mer? Vi måste ha mer. Ska vi... Ja, vi får hälla i lite mer. Ska vi hälla i allting? Jag vet inte. Vi bara häller det. Vi måste få plats med ljudet också. Jag vet. Ja. Och så in med mer Carefresh. Det kan du ta in. Ja. Så, nu har vi satt i massor med sånt här. Mm. Vi vet inte om det är för lite, men här borta kan det inte vara så mycket. För han kan inte gräva under ljudet och få det på sig. Så vi sätter lite mindre här. Så sätter vi bara lite. Och så sätter vi, gör vi lite fint här liksom så det ser cool ut. Cool ut. Okay. Så. Du pratar jättekonstigt. Ja, jag vet. Jag hittar inte ibland orden när man filmar. Lite svårt. Sen så måste vi faktiskt ha sandbadet här. Sen sandbadet måste vi ha. För att om han gräver under sandbadet kan han få det på sig. Det är inte så bra att gräva under sandbadet som får liksom hela den klumpen i huvudet. Nej. Och samma sak med huset. Ja. Så det blev kanske inte sådär jättesnyggt denna gången. Men vi vill att han ska få en chans att gräva lite så får vi se vad som händer. Ja. Yeah. Om han ens gillar att göra det. Ja. Yeah. Så får vi sätta huset bredvid. Vet du vad, vi kan sätta det så. Så kan han kliva där. Klättra där liksom. Yeah. Så blir det lite stöd. Det är inte så gnadigt. Okej, jag gör det. Att bygga en bur. Sin hamster, eller att göra om här. Det är lite som vuxenlego. Det är skitkul. Och så har man liksom en levande liten grej som ska bo där. Tycker jag är jättekul. Jag tror inte vi kommer kunna hitta han sen. Så har han sin lilla grävarområde här. Vi ser vad som händer. Ska vi packa det lite? Kanske lite så. Ja. Ska vi läsa ännu mer? Nej, det är 2 decimeter. Ja, knappt. Jo, det är det. Ja. Vi gör så här, så ser vi vad han tycker. Vi gör det lite enklare nu i och med att det är så mycket grävplats. Så får vi se vad han hittar på. Vi kan lägga den här formaten här. Så, då har vi byggt färdigt tror jag. Ja. Så det här blir det. Det blir lite gångar här och var. Och sen så är en stor grävyta här som jag packat till lite. Så vi hoppas han gillar det. Matskålar, huset, om man inte vill bo i gångarna, sandbadet, steg upp och så springer springhjulet. Och sen så ska vi få i lite gammal strö så han känner igen sin lukt, det är riktigt. Strar vi runt det lite. Ja. Ni får gärna kommentera, tror ni att Gizmo kommer att gilla denna buren så skriv en tumme upp, ge filmen en tumme upp eller skriv vad ni tror. Vi har glömt en grej. En liten godisstång. Oh my god, vad fin! Det ser ut som bajstollar där. Ja, en bajstång. Det låter jättegott. En godis. Eller ska den vara den ser riktigt smaskig ut. Är vi klara? Ja. Ska du? Ja. Det är fint. Mm-hmm. Vi måste ha lite mer...
Jag får lägga lite i huset. Lite carefish i huset om man inte vill vara någon annanstans. Det är huset lite en liten backup. Lägger man lite utanför. Så han kan bädda själv. Ja. Så, nu är vi klara. Hej Gizmo, har du fått lek till lekhagen? Detta är hans lekhage. Han brukar vara här när vi gör Johnny i buren och så får han vara så lite nästan varje dag. Nu verkar han lite, lite stressad. Ja. Ska du få komma tillbaka till din fina bur? Se vad vi hittat på. Vad är han? Hej! Kom! Kom, älskling. Ska vi se din nya bur? Ja, taggad. Är du taggad, Gizmo? Lägg den ute. Nej, men nej, det är lite taskigt. Nej, men nej, det är slut. Oj, vad är detta? Är det ett nytt strö? Va? Gud, vad spännande. Vad är det som händer? Här har vi matskålarna. Oj, så mycket nytt. Nej. Men, vad ska du in där och göra? Det var... Amen. Oj, det gick. Det är inte så tjock som det ser ut. Andra hållet, det andra hållet, det där uppe det häftiga är. Här borta är det coolt. En kamera, GoPro, bästa. Så ja, nu går du vidare. Vi hade en helt ny här. Vad är det som händer? Här lite gångar. Du kan gå upp här också. Det finns en... upp där. Kom, älskling. Kom. Hur mycket du vill. Spännande, va? Godis. Titta, sån god stång. De svarta i stången där, det är små bajskorvar. Gott, va? Så söt man kan vara när man äter. Tycker ni Gizmo är söt när han äter, så ge en tumme upp på denna filmen. Annars blir Gizmo ledsen. Ja. Tumme upp. Och glöm inte att prenumerera på vår kanal. Det är gratis. Ja. Och ni får ett litet meddelande när vi har gjort en ny film. Missa inte det. Eller hur det var? Mm. Eller hur, Karol? Ja. Ja, absolut. Mm. Oj, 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 ramlar. Ramlar du? Är du full? Han är hungrig. Vi tog ju allt annat mat. Det blir ju så när man gör om buren att man tar bort allt hans skafferi som han har gömt. Han har ju hamstrat. Så får han lite ny mat. Hoppas ni tyckte om Gizmo special. Det kommer fler Gizmo-filmer, så gå gärna in och prenumerera på kanalen och ge tummen upp. Vi finns på TikTok och vi finns på Instagram. Och där heter vi också familjen Hilde. Ja. Vad hände precis, Lova? Gizmo kissade på Vilda. Ja, så Vilda fick stå bakom kameran nu istället. Hejdå allihopa! Hejdå! Hejdå! Gizmo vinkar också. Nej, alltså jag var panik. Vad hände? Kissade han på dig? Jag kan ta honom. Nej. Har du kiss överallt nu? Hamsterkiss. Hjälp mig då!